Skulptören Lisa Abelsson ställer ut för första gången i Värmland på Galleri Mats Bergman i Karlstad. Hon är född i Stockholm men numera verksam på Österlen. Första gången i Värmland och Karlstad, hur känns det? Det känns jättekul, verkligen. Berätta om de här skulpturerna. Det är tunt metallnät som du jobbar med. Just de här är ju järnnät och de är pulverlackerade så att, i olika färger då. Hur kom du på detta? Jag har ju sett skulptur i järnnät för länge sedan och så tänkte jag att jag skulle pröva att göra skulptur själv i järnnät. Och sen fastnade jag för det, för jag tycker det är väldigt levande material och ja, det blir väldigt fina skuggor när man belyser det. Och ja, det blir fint helt enkelt. Och du gör allting för hand? Jag gör alla mina kroppar och klänningar för hand och alla är unika. Och jag gör aldrig en likadan skulptur utan alla har olika klänningar. Och som sagt, kropparna är gjorda för hand så att de blir också olika. Och så målar du på dem också? Ja, just de här är ju pulverlackerade. Så, och det blir väldigt intensiv färg när man gör det för att pulverlacken den kommer ju in överallt. Så att det blir väldigt fint tycker jag. Det blir ett annat uttryck. Men du har inte jobbat så länge med just den här typen av skulpturer? Alltså jag började med järnet 2008. Men sen tog det ju lång tid innan jag började ställa ut någonting. Eller liksom jag höll på att träna i många år innan jag... Tanken var väl inte egentligen att ställa ut från början. Men sen så gjorde jag det. 2011 gjorde jag min första utställning. Och sen har det ju gått väldigt snabbt. Jag har fått väldigt bra samarbeten med olika gallerister och fått ställa ut på Norrvikens trädgård där i Båstad som har varit stora utställningar med väldigt mycket folk. Så att, jag har väl blivit ganska känd på kort tid på grund av det kan man ju säga. För att trots pandemin har jag kunnat jobba och jag har haft möjlighet att ställa ut helt enkelt. Vad säger besökarna till dig när du har utställningar? Många blir väldigt glada när de ser mina skulpturer och det tycker jag är jättekul för att man får den känslan. Liksom. Och sen tycker de ju att det är ett ovanligt uttryck, att de inte har sett det förut. Och, ja, det är väl det vanligaste. Många frågar hur jag gör förstås. Om jag gör har någon form eller någonting. Men det har jag inte utan jag gör på fri hand som sagt. Så. Ja, det är bara kvinnokroppar du formar eller? Jag har gjort lite manskroppar men jag tycker det är roligare med kvinnokroppar. Jag har gått väldigt mycket på kroki under många år. Det är så jag har lärt mig liksom proportionerna och se om det ser konstigt ut. Och där har det ju varit mest kvinnor som har varit modeller. Så att det är det jag har jobbat mest med. Men jag har gjort manskroppar också. Det har jag gjort. Men det finns ju mer volymer att jobba med i en kvinnokropp. Så att det händer lite. Ja, det blir mer form på skulpturen. Och så klänningar då förstås. Det är det som har blivit min grej. Liksom, med kroppar med klänningar. Så att. Men det är ingenting som man... klä på sig. Och så här. Nej, de är nog lite hårda och vassa. Men, har du något speciellt som du vill att betraktaren ska ta med sig? Eller har du någon sån baktanke? Eller? Alltså jag vill ju lyfta fram det feminina uttrycket. Jag tycker om det här kvinnliga, att man får vara kvinnlig. Nej, jag vill att folk ska tycka att det är fint, att det är vackert att se på och någonting som man kan njuta av. Och många av klänningarna också kan man ju ha utomhus och njuta av i trädgården. Så att Så det var spännande hur du kom på idén att forma sån här tunna metallnät. Det tycker jag var spännande. Ja. Ja, alltså, men jag tycker har ju alltid varit intresserad av klänningar och det här tunna metallnätet som aluminium då, det blir väldigt fint, det ser ut som tyg. Så när jag började med det så trodde ju folk att det var tyg när jag la ut det på sociala medier för att det föll som tyg. Och,
vikningarna såg ut som tyg. Men det har ju ett helt annat användsområde. Just för att man kan ha det både ut och inne och belysa så att det blir fina skuggor. Och nu är det ju lite mer upp. De har ju öppnat upp lite mer nu, så att nu blir det ju kanske lite mer folk imorgon på vernissagen. Hoppas det. Ja. Vad ser du fram emot imorgon? Jo, men jag hoppas att folk kommer och vågar sig hit och vill tycka att det är roligt att få komma ut och se lite konst nu när de kanske inte haft så stor möjlighet. Och vi kommer ju fortfarande ha att det inte blir för trångt, utan det kommer ju släppas in lagom mycket folk och så. Och, nej, jag hoppas verkligen att folk ska tycka det är kul att komma och titta och se någonting som inte har visats här i Karlstad tidigare. Så att, jag hoppas att den kommer.